Vi får ju ofta frågan hur viktig ginen är i en gin och tonic. Och det är väl klart, om man blandar sin gin och tonic för svagt så spelar det ju oftast ingen större roll. Vi svenskar är rätt dåliga på att blanda gin och tonic, utan vi gör dem oftast alldeles för svaga. Med för lite is och med alldeles för mycket garnityr som... Då spelar det ju ingen större roll om man använder för gin. Ska man göra en bra gin och tonic däremot så tycker jag att man ska blanda starkt. Mycket is. Dödsviktigt med massor med is. Jag tycker man ska försöka hålla sig till 1 del gin, 2 delar tonic. Och överdriv inte med garnityr, utan oftast räcker bara med lite zest av kanske citron eller apelsin. Och så får man en perfekt gin och tonic. Ja, det är ju för jävla gott det här alltså. Det är bra.